Något helt nytt på kanalen som jag aldrig gjort innan. Jag som jag ser, som ni ser, som jag ser, som ni ser. Jag är ute på vattnet. Målet för idag är väl att fånga lite gädda. Jag gjorde så att jag gick in på Temu eller vad fan den heter. Ny app. Kina bröt. Jag var lite sugen på att testa glidebait till gädda. Så jag skaffade de här två. Denna är fyrdelad och den här rackan är bara så. Båda är väl, vad ska man säga, smått sjunkande. Men jag tänkte att jag ska se om man kan få någon gädda på dem. Det var kul. Lite sugen på att göra sådana här själv nu. Vi får se lite hur det går. Men jag tänker att ni ska få hänga med idag. När jag testar detta fisket efter gädda. Jag är i en hemlig sjö nära där jag bor. Nej, inte så här hemligt. Jag är ute på Vänern. Utgick från Spiken, för er som vet var det ligger. Jag ska försöka att styra upp det här. Ett gräsflak framför mig. En vik med massa gräs och brott. Jag tänkte att ni ska få hänga med på bröstet. Så ser vi lite vad det landar då. Så får jag se, ta fram storkameran sen ifall vi får någon fisk och så vidare. Men det tänkte jag att vi skulle pyssla med idag. Så får vi se hur det går. Förhoppningsvis får vi någon drake och så vidare. Syns om en stund. Ciao! Ja, så vi ser om vi kan lyckas knipa någon liten jeddis. Jag ser. Kan jag hoppas på det. Jag får väl förbereda hovar och bröter så att det faller fall. Så blir det inte så himla skräck. Blandad förtjusning. Jag tänker börja med stor köran liksom. Och se om vi kan få någonting på den. Den rör sig rätt nice i vattnet faktiskt. Ja. Så får vi se då. Hoppas. Lite gräs och bröt där. Thank you.
går nog bra, tror jag. Det går bra. Jag kom precis ut. Ja, okej. Okay. Ja. Fiskar du efter? Gädda. Gädda? Abborre. Ja. Abborre också, ja. Har du fått att hänga där? Nej, nej, inte något idag. Okej, okay, ja. Så är det. Var det med drönar också? Ja, visst. Allt möjligt. Ja. Nej, kul. Okej, okay, ja. Så vill jag säga. Var du drönad idag, eller vad? Nej, jag bara filmar när jag kör lite och så. Ja, okej, okay, ja. Ja, perfekt. Så att... Ja, så det blir kul. Ja. Jag vill se, jag har en liten YouTube-kanal, så jag får se om det kommer ut något. Ja, okej. Okay, ja, ja. Ja, härligt. Så det blir gött. Perfekt. Ja. Ja, det var någon liknande båt, vet du, där jag fått 20 stycken på något. Ja, du ser. Ja. Fan vad gött. Det är där du ska ligga, tror jag. Ja, jag tror det också. Jag är på väg bort. Alltså. Ja, men det är bra. Så är det. Ja, gött. Ja, tack så mycket. Ja. Samma. Fasen var segt, måste jag säga. Än så länge ingenting på de här. Varken den stora eller den lilla. Riktigt skitvideo, om man får säga. Men den här jäveln. Utan ni ser. Den rackaren. Egen trixad skalle och... god jigg, lite guld, lite svart, lite gulgrön fluo. Shit. Den har levererat en liten snipa än så länge. Vet inte om jag fick med på film. Det spelar inte så stor roll egentligen. Det var inte det jag kom hit för. Men än så länge så ser det jävligt mörkt ut för... Oj, får jag sätta mig. Ska vi gärna. Ja, men än så länge ser det jävligt mörkt ut för... hela gäddköret faktiskt. Men ja, vi får se. Jag håller på att trixa lite med den här goingen. Så vill jag se om vi löser den. Det går rätt gött i vattnet faktiskt. Men jag tänkte käka lite frukost. Ja. Frukost slash lunch. Klockan är 11:45. Jag har inte käkat än. Jag börjar bli lite hungrig. Men jag tänkte passa på här, så vill jag se. Det kan hända att det här blir en abborre-video och alltihop. Och skiter i
prylarna. Men vi får se. Vi syns sen. Tja! Vi skulle försöka fånga en gädda. Det lyckas vi ju med kanske. Och se om vi kan få upp fanstycket här. Det lyckas vi med, titta här. Men vad är det för jig då? Ja, Motor oil! Som Micke alltid säger, motor oil funkar till allt. Ja. Men det var inte riktigt motor oil och en jig vi skulle fånga gädda på. Men så blir det ibland. Blir det inte alltid som man har tänkt sig. Så jag tänker att vi får ta en rematch på det där. Givetvis. Nu när jag tog av så tog jag av mig kameran och allt möjligt, eller GoPro. Men ni får hålla till godo med detta så länge. Ja, vi får se om jag filmar lite mer. Annars, ja, så får ni ha det så gött så länge då. Klockan börjar närma sig hemdags. Så är det. Trevlig dag på sjön. Gött att vara igång. Får se om det blir något content till detta. Men som sagt, får jag mer fisk så... blir det så, och så kör jag i sådana fall att utro lite senare. Om inte det blir så, gilla, dela, all the good shit. Peace out. Ja, det blir givetvis en release på gäddjäveln också.